Radioteatern ger Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Regi Bertil Goldberg. 12:e delen. Slutet på historien. Eller? I rollerna hör vi bland andra Anders Malmberg, Thomas Pontén, Helge Skog, Ulf Johansson, Sissela Kyle, Björn Jedda, Peter Harrison och Heinz Hopf. Berättare Ernst Hugo Järregård. Detta har hänt. Ford Prefect och Zayford Bibelbrox har brutit sig in i en gammal byggnad som vid närmare påseende visar sig vara en rymdhamn från forntiden. En kyrkogård för demolerade rymdkryssare och rostiga tefat. Men en dammig rymdångare tillhörande vita stjärnlinjen fångar deras uppmärksamhet. Matarkabeln är kopplad. Strömmen är påslagen och inifrån hörs mystiska ljud. Det här har också hänt. Arthur Dent, Marvin och den kvinnliga arkeologen Lintilla som, ja, det känner vi ju redan till, av misstag blivit reproducerad 578 000 miljoner gånger, har nu sprungit definitivt vilse i Dolmen Saxlills School Corporations mörklagda lokalkontor. Två av Lintillas 578 000 miljoner kloner befinner sig på planeten Brontithall med henne. Nu får vi träffa dem också. Lintilla! Nej, men titta, där borta har vi ju din bättre och sämre hälft. Eller åtminstone dina exakt likadana hälfter. Lintilla! Eller om vi kanske ska säga tredjedelar. Lintilla! Eller... Varför är allting så trassligt överallt? Vägen? Ett par fotsoldater stod vakt över oss. Men efter en stund satt de vakt över oss. Sen gick de och skulle skaffa fotplåster. Plåster. Och då flydde vi. Okej, alltså vart ska vi nu? Hur ska jag kunna veta det? Det är ett universum. Gå vart ni vill. Vi går tillbaka till vårt skepp. Jag tyckte att du sa att det var trasigt. Ja, det finns en gammal rymdhamn en bit härifrån. Vi kanske kan hitta några reservdelar där. Du, jag är inte bra på att laga rymdskepp. Du kan ta en kvällskurs. Var då? Här? Ja, jag har en burk här. Såna där små skära, du vet. Jaså, dom. Nej, kom nu. Vi måste härifrån innan de fixar lyset och hittar oss. Det är visst gjort nu. De har hittat oss. Ta beteckning. Alltså, jag vet att det här låter hemskt när man säger det, va? Men vet ni vad jag ibland känner att man skulle behöva i såna här situationer? Vadå? Någon sorts pistol. Vad tror du om den här? Vad är det? Någon sorts pistol. Ja, men den kanske blir bra. Vet du hur man trycker av? Ser jag nu. Ja. Bra. Hör på alltså. Du skjuter mot dem medan jag gör en rusning bort till nästa korridorkorsning. Mm. Sen kastar du pistolen till mig och så skjuter jag medan ni rusar. Mm. Såg ni förresten den här westernfilmen med Richard Widmore? Du vet, han satt bakom en klipp. Nej, det kan du inte ha gjort förstås. Nej. Vadå? Nej, glöm det. Nej, vadå? Nej, men det var bara en gammal western med Richard Widmore. Nej, jag vill inte prata om det, faktiskt inte. Kan alla förstå det? Ja. Marvin? Om jag förstår. Du frågar mig om jag förstår. Ja eller nej? Gissa. Okej, jag rusar. Du skjuter. Vi börjar nu! Barn! Nu ska du försöka... Ursäkta mig. Va?
Vem är du? Namnet är Podo. Ledsen att tränga mig emellan så här. Är du upptagen? Va? Ja, det är jag. Jag kanske bara kunde få fråga er en Nej. Sak. Det kan du inte. Jag ser att du är upptagen och jag vill absolut inte ta upp något av din tid. Nej. Men får jag bara presentera några av mina vänner? Tre stycken närmare bestämt. Ja, fyra om man räknar med prästen också. Hej, hej, hej. Särkons frid. Jag bara undrar, är du bekant med flickorna där borta? Va? Ja, det är jag. Ja, fint, tack ska du ha, det var allt jag undrade, tack, tack. Ja, det är bra. Lintilla! Anledningen till att jag frågade var, och nu ska jag fatta mig mycket kort eftersom jag ser att du är upptagen. Ja. Har jag presenterat mina vänner? Ja, det har du. Ja, jag är säker på att de vill presentera sig själva. Hej, det är jag som är Alitnil. Det är jag också. Och jag. Ja, men stick iväg, va? Ja, det här är prästen Vattenvar. Ja, han sköter om bröllop och sådana saker. Men mest kanske bröllop. Nej, om men du... håll käften! Ja, vi undrade alltså om du kunde presentera Alitnil och Alitnil och Alitnil för flickorna. Alltså, dina dambekanta. Mintilla! Just så var det. Ett litet sammanträffande under trevliga former. Kasta pistolen! Fick du den? Ja, jag har den. När jag börjar skjuta kan ni springa. Om allt går bra så har vi en präst med oss här för det fall att någon av er skulle vilja gifta sig eventuellt som en fin avslutning. Ja, men håll käften! Ja, naturligtvis om du så vill. Spring! Men de är verkligen intresserade av att gifta sig, eller hur? Ja, ja. Ja, verkligen. Var kom de här nollorna ifrån? Spring! Ja, men vi faktiskt flög in, förstår du? Ja, det var det vi gjorde. Vi flög in. Ja, men flyg jag för helvete ut härifrån igen. Lintilla, är ni oskadda? Ja. God kväll, mina damer. Och du, Marvin? Det har aldrig varit bättre. Fint. Fortfarande mycket dåligt. Fint. Och du, Lintilla, kan du fortsätta skjuta så springer jag igen. Lintilla, vad är det som pågår här? Ja, det ser ut som om pojkarna och flickorna håller på att bekanta sig just nu. Så bäst att lämna dem i fred en stund. Hör på här. Vi håller på att fly undan fotsoldaterna. Fester får vi nog hålla vid något senare tillfälle. Men det är så fantastiskt. Det är de tjusigaste karlar vi någonsin har träffat. Är de? Lintilla, hela livet har jag väntat på det här. Du är allt jag någonsin drömt om. Visst är det fint. Och i helvete pågår här. Det är bara ren lycka. Och visst känns det fint att kunna skapa lite lycka i denna värld. Ja, visst, men var sak har sin tid och sin plats. Då får jag väl stå här själv då och skjuta och rädda livet på allihop. Inga pussar än, mina små kissungar. Väldigt noga med sånt i den här delen av galaxen. Inga pussar tillåtna för den namnen står där tydligt skrivna på vigselbeviset. Kanske lilla klockan pinglar för en insats från er nu, fader. Och jag råkar faktiskt ha de nödvändiga fullmakterna på mig. Loppet är kört, alltså vilka makalösa jönsar. Och så snart ni alla är lyckligt förenade kan ni fortsätta med att fly och allt vad det var. I visshet om att ni har stöd och kärlek från er utvalda. Trevligt. Inte sant? Vem ska nu ha vem? Hörrni, fotsoldater, kan ni lägga av och smälla ett tag? Jag har inte mindre än tre akuta bröllop på gång här bakom mig. Va? Bröllop! Vill du ha vad denna äkta kaka och sånt där? Bröllop? Ja, bröllop! Ja, bröllop! Ja, jag tror det! Får vi komma? Nej, stanna där ni är! Vi har samlats här ikväll. Ja, det är bra, men hoppa gärna över det där. Låt oss gå direkt över till namnunderskrifterna. Ja!
och äktenskapsförklaringarna. Vi kan lika gärna slänga oss iväg. Ja, nu förstår ni. Nu ska ni bara skriva under här, så ja. Och så tar vi lite musik. Alltså speciellt för det här tillfället. Vi skulle gärna... Stanna där borta! Och så fint, så fint. Och nu, fader... Jag förklarar er härmed män och hustrur. Men nu kan ni kyssa era brudar. Lintilla! Lintilla, är du oskadd? Jag tror det. Jag känner mig bara lite splittrad liksom. Marvin har Podo och prästen under kontroll. De är... Jag vet, de är från klonmaskinföretaget. Ja, just det. Marvin har surrat dem och stoppat in en kassett där han berättar sin självbiografi i kassettbandspelaren, så att jag tror knappast att de kommer besvära oss mer. Det började med att man tillverkade mig. Det var ingenting jag hade bett om. Och ingen tänkte på att fråga mig heller. Eller att ta hänsyn till mina känslor. Kanske man inte ens trodde att jag har några. Ja, när jag var färdig fick jag stå i ett mörkt rum i 6 månader. Utan någon vård för värken i alla dioderna på min vänstra sida. Min första och enda vän var en liten mus. En dag kröp den in i en hålighet i mitt mellersta ben och dog. Jag har en hemsk känsla av att den fortfarande ligger där. Vad beträffar den tredje Alitnil så är det enda gången i mitt liv som jag har skjutit någon, och jag kan inte säga att jag ångrar mig. Han var ingen riktig man. Nej. Han var en antiklon. Mm. Måste fara omkring miljontals av dem över hela galaxen just nu. För att utrota mina systrar. Så, var tog fotsoldaterna vägen? Ja, det kom en ambulerande fotklinik förbi, så att nu sitter de i väntrummet hela bunten och hoppas på lindring. Mår du bra? Jo, det känns fint faktiskt. Nu sticker vi till rymdhamnen. Ja, det gör vi. Marvin, hänger du med? Ja, jag antar det. I samma ögonblick och inte särskilt långt därifrån har Zayford och Ford tagit sig in i Vita stjärnlinjens rymdångare och stövlar nu vidare in i passagerarkabinen. Zayford Beeblebrox? Va? Vem? Namnet var Zarniwoff. Du önskade träffa mig? Varsågod och sitt. Får jag bjuda på någonting att dricka? Zarniwoff? Densamme. Jag tror att jag... Men vem är du, gubbe? Varför ska jag träffa dig? De sa att du var på en intergalaktisk kryssning. Det fattar jag. Men på ditt kontor? Det fattar jag inte. Men så är det. Hur då? Jag undrar om inte... Men vad vill du, Ford? Om det finns lite jank spirit. Jag ger grabben en grogg, sa ni, Bo. Eller mycket, om det finns. En till mig också. Och en till mig också. Ja, just det. 2 till mig. Det finns inget värre än att sitta med bara ett berusat huvud. Skål för din framgång, Zayford. Framgång? Ja, visst. Vilken framgång? Jag vet inte, men jag går ju framåt hela tiden. Du har ju hjärtat av guld. Har du det här? Jo då. I mitt universum. Vadå? Det här universum, det jag har skapat på mitt kontor. Du har ju befunnit i det ganska länge nu. Så du menar att vi är i ett konstgjort universum? Ja, visst. Alltså alltihop där ute? Visst. Alltihop är egentligen på ditt kontor? Ja, visst. Aha. Jo, man har ju hört talas om fullskalemodeller alltså, men... Det ligger mycket. Nej, det riktiga, förstår du. Det är bara några få små avvikelser. Ja, men när kom vi in i det alltså? Jag menar, var? När? Märkte du inte det? Det får du fundera ut själv. Nu, när du har skeppet, så kan vi avveckla det här universum och återvända till det riktiga och leta reda på det vi söker. Ja. Får jag bara fråga några saker? Varsågod, för alla en del. Okej, då kan vi börja med...
Vem? Vad? Var? Och när? Sen kan vi ta vadan, varthän, varifrån och hur ledes. Och sist vill jag ha ett saftigt jävla. Varför? Det är mycket enkelt. Jaså? För länge sen kom du och jag och några till överens om att ta reda på vem som verkligen styr den här galaxen. Mm. Vem som gömmer sig bakom presidenten och verkligen är den som fattar alla beslut. Jag lokaliserade hans tillhåll. Och så gömde jag mig i första klassbaren i en bortglömd gammal rymdångar i ett konstgjort universum. Jaha. Du stal skeppet med den oändliga osannolikhetsdriften och utan det kan vi aldrig ta oss igenom det kraftfält som skyddar hans värld. Och du tog det hit till mitt gömställe. Ja. Nu ska vi bara plocka ner ditt skepp så kan vi ta oss härifrån och komma igång med vårt uppdrag. Ja, men då fattar jag precis. Där borta är det. Bara ett par kilometer. Fint väder för en promenad. Mm. Ser du den där stora saken där borta? Ja, det är en 2 mil hög staty av mig som kastar en kopp. Va? Ja, det är inte så ofta man ser sånt egentligen. Alltså, där uppe ser du själva koppen. Ja. Och det är alltså tydligen enbart den konstnärliga halten som håller den uppe. Snyggt, va? Men synd bara att vårt skepp skulle parkera just där. Titta! Ja. Titta, den faller ner! Hjälp! Den faller! Koppen faller! Nej, det gör den inte. Det är marken som höjer sig. Himlen rör sig också. Åt sidan! Den viker ihop sig. Vad är det som händer? Ta det lugnt. Det är bara verkligheten som har trillat ur stolen igen. Att verkligheten så ofta trillar ur stolen är själva förutsättningen för rymdskeppet Hjärtat av guld, vars oändliga osannolikhetsdrift nu förde från en kopp 2 mil upp i skyn till en forntida rymdhamn på planeten Brontotals yta, som av en händelse sammanstrålar Arthur, Lintilla och Marvin med Seyford, Ford och den mystiska Zanywhoop. Och några timmar senare landar Hjärtat av guld på en kylslagen och regnig planet. Arthur, Ford, Seyford och Zanywhoop ger sig ut i det slutliga sökandet efter den som verkligen styr universum. Kisse, kiss, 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 kiss. Vill kissa ha fisk? Fin fisk. Vill kissa ha? Kisse inte äta fisk. Kisse blir mager och tunn och försvinna, tror jag. Jag tror att det kanske är vad som kan hända. Men hur ska jag veta? Jag tror det är bättre om jag inte lägger mig i. Jag tänker att fisken är fin. Och sen tänker jag att regnet är blött. Men man vet ju inte. Och nu äter Kisse fisk. Fisken har kommit långt bort ifrån, så har man sagt. Eller jag tror att man har sagt så. När männen kommer, eller när de kommer inuti mitt huvud, i sina 6 svarta blanka skepp, kommer de i ditt huvud också då, Kisse? Och när jag hör deras frågor, alla deras frågor, hör du också frågor då, Kisse? Kanske du bara tror att de sjunger sånger för dig. Kanske de sjunger sånger för dig och att jag bara tror att de frågar frågor. Jag tror att de frågar frågor. Att komma ända hit och ge bort saker bara för att få sjunga sånger för dig. Vore inte det ett konstigt sätt att vara? Men vem kan veta? Vem kan veta? Jag tror jag såg ett annat skepp på himlen ikväll. Ett stort vitt skepp. Jag har aldrig sett ett stort vitt skepp förut. Bara 6 små svarta skepp. Men kanske 6 små svarta skepp kan bli ett stort vitt. Kanske vill jag ha ett glas fisk. Ja, det verkar mera troligt. Kanske kommer några mera nya folk och vill träffa mig.
Där inne. Bra. Va? Det där rucklet. Ja. Skumt. Men det här är ju ingenstans. Nej, det är löjligt. Vi måste ha kommit fel. Knacka på bara. Ursäkta. Är det du som styr universum? Helst inte, om jag kan slippa. Är ni blöta? Blöta? Hur tycker du själv att det ser ut? Jo, så ser det ut för mig. Men ni kan ju känna på annat sätt. Om ni tror att lite värme skulle få er att må bra, så är ni välkomna in. Tack. Tack, tack, tack så mycket. Ja. Hörru, vad heter du? Jag vet inte. Hur så? Tycker du att jag borde ha ett namn? Ja, det kunde ju vara praktiskt. Men är det inte konstigt att ge ett namn åt ett knippe vaga sinnesförnimmelser? Ja, men jag hör på här nu. Vi vill gärna fråga några saker. Det går bra. Du får sjunga för min katt om du vill. Tycker han om det? Bäst att fråga honom själv. Hur länge har du styrt universum? Det var en fråga angående det förflutna, inte sant? Ja, just det. Kan jag då vara säker på att inte det förflutna är en fiktion avsedd att överbrygga klyftan mellan flödet av förnimmelser och tillståndet i mitt inre? Besvarar du alla frågor på samma sätt? Jag säger bara det som faller mig in att säga när jag tror att jag hör folk säga saker. Mer kan jag inte säga. Ja, det förklarar saken. Killen är lite kvidevit, helt simpelt. Nej, jag hör på här nu. Folk kommer till dig, eller hur? Jag tror det. Ja, och de ber dig att fatta beslut om krig, om ekonomi och folk, om allt det som händer där ute i universum. Jag fattar bara beslut om mitt universum. Mitt universum är det som händer inför mina ögon och öron. Allt annat är rykten och hörsägen. Hur ska jag veta om dessa varelser existerar? Hur ska jag veta om ni existerar? Jag bara säger det som faller mig in. Men förstår du inte? Dina beslut avgör miljoner varelsers öden. Jag känner dem inte. Jag har aldrig träffat dem. De män som kommer till mig säger att den eller den vill förklara vad ni kallar krig. Si och så är det, vad anser du? Det kan vara en stor eller en liten sak. De säger kanske att en man vid namn Sapford Beeblebrox har blivit president, men att han arbetar för ett hemligt syndikat av mäktiga psykiater som vill att han ska utplåna en planet som heter jorden. Ja, men nu får du höra. På grund av något experiment. Och de frågar, tycker jag... Nej, men nu får du ta det lite lugnt och betala. Vad är det? Sitt, Arthur! Vad i... Låt honom vara! Men det vore dumt att påstå att man vet någonting om andra varelser. Bara de själva vet om de existerar. Tror du att de gör det då? Jag vet ingenting om det. Ford, ja. Tror du att apan, tror du att jordmannen, jag menar, det var ju inte så, det var ju inte alls så. Jag inser inte du alls att vad du säger innebär liv eller död för andra varelser? Jag är inte inblandad i någonting sådant. Den allsmäktige vet att jag inte är någon grymma. Ah, du säger den allsmäktige. Alltså tror du en... Min katt. Min katt, jag kallar honom den allsmäktige. Och jag är snäll mot honom. Okej. Hur vet du att han existerar då? Hur vet du att han tycker att du är snäll eller njuter av det som du tycker är snällt? Det gör jag inte. Det bara behagar mig att uppföra mig på ett särskilt sätt mot någonting som jag tror är en katt. Hur skulle du göra? Ursäkta, jag är lite trött. Vad var det? Vet inte, men jag tyckte inte om det. Kom så letar vi reda på jordmannen. Alltså, vi är ledsna att vi måste kila stora härskare. Lycka till med den tankspridda verksamheten. Vi ses väl. Nej, stopp, vi är inte klara. Vi tar det en annan gång. Arthur! Är du där? Var är du? Han är borta. Heliga gurka! Och skeppet är också borta. Var det sant det där?
Vad är sanning? Vad är sanning, Ford? Seyfried, vad som än händer eller inte händer, från och med nu så ska du veta någonting. Aha. Du ska veta att jag respekterar dig. Tack, Ford. Men inte särskilt mycket, hajar du? Och vad i hela världen ska nu hända med våra hjältar? Vad i hela världen är det som har hänt? Förresten, kommer galaxen att skakas av en fruktansvärd blodsfejd nu mellan den avsatta presidenten Seyfried Beeblebrox och Arthur Dent från den eventuellt av misstag utplånade planeten Jorden? Kommer vi någonsin mer att få veta någonting mer om de här sakerna? Och i så fall i 127 nya avsnitt av Liftarens guide till galaxen. Va? Radioteatern gav 12:e delen av Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Musik: Stefan Nilsson, Janne Schaffer, André Ferrari, Teddy Walter och Bertil Goldberg. Berättaren: Ernst-Hugo Järegård. Arthur Dent, Anders Malmberg. Ford Prefect, Thomas Pontén. Seyfried Beeblebrox, Helge Skog. Marvin, Ulf Johansson. Lin Tillona, Sissela Kyle. Alit Nilona, Peder Falk. Podo, Gert Fylking. Soldaten, Peter Harrison. Sarni Woop, Heinz Hopf. Någon, Björn Jedda. Teatertekniker, Göran Broberg. Musiktekniker, Maurice Mogard och Ove Bergvall. Inspicient, Mike DeHaan. Regi, Bertil Goldberg. Producent för serien har varit Ingemar Sjödin.